Ja, hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Veckans Nyheters webb-tv. Det här är, och nu har vi kollat upp det här inför, det här är våran 8:e webb-tv-avsnitt och det är podd nummer 139 om vi räknar enligt den tideräkningen. En del av oss behövde inte kolla upp det. Nej, men ja, vissa andra behövde kolla upp det. Hur som helst, jag heter David Kasa, Jan Hägglund är ju den jag har med mig som vanligt. Hej, hej. Hej, hej. Och vi kastar oss väl oss rakt in i ämnet, tänker jag. Mm. Det här är ju det andra avsnittet som vi har av två. Om USAs kärnvapenstrategi. Och vi vill ju föra upp den här frågan till diskussion med anledning av Sveriges nära förestående inträde i NATO. Speciellt nu när den här Viktor Orbán har gått med på det hela. Det är ju så att de amerikanska kärnvapnen utgör kärnan i den här militäralliansen NATO. Och vi vill fylla det vi uppfattar var en skrämmande lucka i den svenska politiska debatten och nyhetsbevakningen. Och som vi nämnde i vårt första avsnitt så har vi baserat oss helt på fakta från den debatt som pågår i USA. Från tidningar som Washington Post, Foreign Affairs, Scientific American och US Navy Institute News. Har du inte hört det första avsnittet så rekommenderar vi dig starkt att göra det. Vi diskuterade då de olika kärnvapenstrategierna och vad de innebär. I det här avsnittet ska vi koncentrera oss mer på en specifik frågeställning, nämligen vilken kärnvapenstrategi kommer USA att välja då landet nu ställs inför en ny situation genom att tvingas hantera två stora kärnvapenmakter, Ryssland och Kina, som båda kommer att besitta andra slags kapacitet. Och vi kan börja med, för att uppdatera våra tittare, med att om du gärna med några korta meningar skulle kunna beskriva de två strategierna när det gäller kärnvapen. Har jag någonsin klarat av att använda mig av korta meningar? Det vet jag inte. Jag har svårt att minnas någonting sånt. Men jag tänkte vi kunde göra ett försök. Ja, nej men alltså. Först, strategi, det är vägen till målet. Så det finns två mål med att ha stora kärnvapenarsenaler. Och det första målet är att inte använda kärnvapnen. Alltså, kärnvapnen fyller funktionen genom sin blotta existens. Att avskräcka en annan kärnvapenmakt att anfalla. Och då så brukar man kalla det sättet att använda kärnvapnen på för avskräckning. Men alltså målet är att inte använda kärnvapen. Och då den strategi som bygger på det, det är avskräckning, på engelska deterrence. Motsatsen till att inte använda kärnvapen, det är att använda kärnvapen. Att utkämpa och vinna ett kärnvapenkrig med acceptabla egna förluster. Och strategin att göra det, det är ju att skaffa sig ett övertag. Och det brukar man kalla för första slags kapacitet. Man kan alltså slå ut så mycket av motståndarens kärnvapen och ledningsstruktur att de kärnvapen motståndaren eventuellt skulle kunna skicka mot en själv bara leder till acceptabla egna förluster. 10-100 miljoner döda från det egna landet. Så att de två strategierna och de två målsättningarna, det är att inte använda kärnvapen och ska ligga still för att avskräcka andra från att använda. Och den strategin det bygger på, eller den strategi som det ger upphov till, avskräckning. Och det andra, använda kärnvapnen genom att slå till först
första slags kapacitet är den strategi det bygger på. Men alltså, det är två olika strategier. Men det är liksom på något sätt, när man pratar om strategier så missar man egentligen målsättningarna med dem som man måste utgå ifrån. Och jag vill som betona det en gång till. Mm. Alltså, det är ganska stor skillnad att använda kärnvapnen och att inte använda dem. Jo. Speciellt när det handlar om tusentals kärnvapen. Mm. Precis. Men om vi då går till frågeställningen här. Alltså, hur går tongångarna idag i USA när det gäller de amerikanska kärnvapenstrategierna mot bakgrund av det växande Kina? Ja, då finns det anhängare av både avskräckning och första slags kapacitet. Mm. Det finns ju det man brukar kalla hökar och duvor i krigssammanhang. Hökarna de vill kriga och duvorna vill kriga lite mindre. Och ryggmärgsreflexen hos USAs hökar, den är att eftersom Kina nu är på väg att bli en stor kärnvapenmakt, så bör USA påbörja en kraftfull ökning av antalet stridsklara kärnstridsspetsar. Och det finns många väldigt inflytelserika amerikaner, politiker, men framförallt kanske sådana som har tjänstgjort hos olika regeringar. I USA kallar man det för administrationer. En som heter Frank Miller, men han har många med sig. Han vill att USA ska öka dagens, ja, någonstans mellan 15 och 1700 stridsklara kärnvapen till det dubbla, alltså till 3000 till 3500 stridsklara kärnvapen. Och gör USA det, då är en kärnvapenkapprustning mellan USA, Ryssland och Kina ett faktum. Men det finns en logik när det gäller kärnvapen, och den är inte densamma som logiken när det gäller konventionell krigsföring. Behovet av antalet stridsklara kärnvapen, stridsspetsar och också kärnvapenbärare, alltså flygplan, fartyg, ubåtar, kryssningsrobotar, interkontinentala robotar som ju ska föra kärnvapenstridsspetsarna till deras tänkta mål. Om det är USA vi utgår ifrån, så är målen i Ryssland eller Kina. Alltså, hur många kärnvapenstridsspetsar och hur många kärnvapenbärare man behöver beror ju alltså på om USA ska välja en kärnvapenstrategi som bygger på avskräckning, deterrence. I så fall så behöver faktiskt inte USA öka antalet kärnvapenstridsspetsar alls. Även om Kina blir en stor kärnvapenmakt. Det enda som krävs är att USA behåller sin andra slags förmåga. Mm. Men alltså, och då slipper vi en kärnvapenkapprustning. Ja. Men borde inte USA tolka det faktum att det finns två stycken stora kärnvapenmakter som båda inte är allierade med USA? Alltså, borde inte USA uppfatta det som ett större hot än bara en makt, vilket ju Ryssland eller Sovjet dessförinnan har varit? Ja, alltså, det är som sagt en annan logik när det gäller kärnvapen än när det gäller konventionella vapen. Och jag måste ta med utrymmet att svara i några olika steg. Om vi börjar med steg ett.
Och det är ju att repetera vad andra, en andra slags kapacitet är mer konkret. Alltså det är ju att om du representerar ett land, vi säger att jag gör det. Jag representerar ett land som blir angripet först. Så att det land som jag representerar tar emot en väldig massa kärnvapen, explosioner. Någon angriper oss i syfte att utplåna oss. Alltså utplåna våra kärnvapen, utplåna vår ledningsstruktur. Vad innebär då att ha andra slags kapacitet? Låt oss säga att USA, jag är USA. Vad har jag då att svara med om någon slår till först? Alltså, det räcker med att USA, för att behålla sin andra slags kapacitet, ha en enda av sina kärnvapenbestyckade ubåtar kvar efter kärnvapenattacken. Därför att varje vanlig amerikansk ubåt som är kärnvapenbestyckad har upp till 90 kärnvapenladdningar. Och 90 kärnvapenladdningar som man avfyrar mot det land som anföll den, i vårt tänkta scenario, Ryssland eller Kina. Om man då siktar in sig på de stora befolkningscentra och landets infrastruktur, industri, matproduktion, så kommer landet att upphöra att vara, ja, staten kommer att upphöra att vara en stat efter 90 kärnvapenexplosioner. Men skulle det vara en av USA:s ubåtar i den så kallade Ohio-klassen, så har de 160 kärnvapenstridsspetsar. Så då upphör landet att vara en fungerande stat i ännu högre grad. Sen hör det till saken att USA har alltid, enligt de här tidningarna du nämnde i början, mellan 50 och 100 kärnvapenbestyckade bombplan redo i varje sekund, dygnet runt, 365,25 dygn om året. Förutom det så har USA 400 kärnvapen i silos i Mellanvästern, som man knappast tar med överrumpling och som dessutom är så befästa att det ska till kanske en direkt träff för att de ska upphöra att fungera. Men träffar man 100 meter vid sidan om så kan man ändå avfyra dem. Det är alltså i stort sett omöjligt att med ett första slag beröva USA möjligheten att slå tillbaka. Och det är vad andra slags kapacitet innebär. Ja. Det var det första steget. Ja, det är steget. Steg två är att det spelar liksom ingen roll om det blir två kärnvapenmakter, alltså Ryssland och Kina. Därför att även, alltså sannolikheten att de två skulle gå ihop och slå till mot USA, när USA har andra slags kapacitet och begår ett sorts kollektivt självmord, den är väldigt liten. Vänskap mellan stater, om det nu överhuvudtaget finns någon vänskap mellan Kina och Ryssland. Jag tycker det verkar väldigt mycket som ett konvenansäktenskap. Den är inte så lång att man begår kollektivt självmord tillsammans. Men det spelar ingen roll om man lägger ihop Rysslands
och Kinas antal kärnvapen. För det kommer att vara lika svårt att spåra upp i förväg, kartlägga alla USAs ubåtar. Att veta vars alla bombplan finns. Att slå ut alla 400 silos i Mellanvästern. Mm. En eller två stora kärnvapenmakter kommer aldrig att beröva USA dess andra slags förmåga. Nu är det så att både Ryssland har också andra slags förmåga. Och Kina kommer att uppnå en andra slags förmåga. Alla tre kommer att ha ubåtar som seglar omkring ut under vattenytan och ligger och lurar i gigantiska undervattensbergskedjor. Mm. Som en sorts garanti för att alltid behålla sin andra slags förmåga. Så att det finns en, i logiken, alltså i kärnvapenlogiken, att man uppnår en viss nivå av kärnvapen. Mm. Det här gäller inte för konventionella vapen. Då är ett vapen mer, är ett vapen mer. Men så länge varje land, stora kärnvapenbestyckade länder, kan liksom behålla sin andra slags förmåga, som neutraliserar de alla andra länder. Därför att de kan alltid garantera att, ja visst, ni kan ödelägga vårt land. Men det vi behåller, en enda gömd ubåt räcker. Det är garantin för att vi kan utplåna ert land i alla fall som hämnd, genom att sikta på era stora befolkningskoncentrationer och er infrastruktur, som i så fall omöjliggör att ni fortsätter att existera. Så det är ömsesidig garanterad utplåning. Mm. Eller som brukar kallas för MAD. Ja, Mutually Assured Destruction. Mm. Och det är ju ett trevligt. Och det var därför som USAs inte alltför fredssträvande president Ronald Reagan sa att ett kärnvapenkrig kan inte vinnas och får aldrig utkämpas. För han hade slutligen insett att det fanns hela tiden, det fanns ingen möjlighet att utgå ifrån att man kunde utplåna Sovjet på den tiden, alla dess kärnvapen. Utan Sovjet kunde alltid ha någon ubåt som låg och smög i någon gigantisk undervattensbergskedja, skrymslen. Mm. Som dök upp utanför USAs öst- eller västkust och utplånade i stort sett allt som fanns av befolkningscentra. Så därför spelar det ingen roll om Kina blir en stor kärnvapenmakt också. Det ändrar inte saken. USA har sin andra slags förmåga kvar. Mm. Men det här resonemanget, det förutsätter ju att alla väljer avskräckning som kärnvapenstrategi. Och om allt var så pass enkelt så skulle vi ju egentligen inte ha det här samtalet. Utan problemet är att det finns de som ser möjligheter till första slags kapacitet. Exempelvis i form av i den nya tekniken. Ja, stämmer det? Det stämmer. Alltså det har alltid funnits, som vi sa i första programmet, USA har aldrig varit helt och hållet inriktad på avskräckningens strategi. Mm. Alltså att man bara använder kärnvapen för att passivt avskräcka andra. Mm. Utan USA har alltid lekt. De hade en gång första slags kapacitet. Ända till Sovjet skaffade sig andra slags kapacitet. Va? Mm. Alltså då kunde USA slå till. Och räkna med att Sovjet inte skulle kunna svara. Mm. Men det har alltid funnits de som har sagt att teknologiska genombrott kan ge oss en möjlighet att spåra upp och slå ut så stor del av motståndarens kärnvapen och
befälstruktur, alltså militärer och politiker. Mm. Att vi kan utkämpa och vinna ett kärnvapenkrig med acceptabla egna förluster. Och den här diskussionen har ju kommit upp för det första på grund av att Kina är på väg att bli en stor kärnvapenmakt. Och sen så hänvisar man då till att ja, men AI, artificial intelligence, mm, tillsammans med ett nät av rymdstationer skulle kunna kartlägga alla exempelvis eller alla Rysslands och Kinas kärnvapen. Ja. Så att vi skulle kunna slå till mot dem. Och därmed utkämpa och vinna ett kärnvapenkrig med acceptabla egna förluster. Allt ifrån 10 till 100 miljoner döda. Mm. Det var det att det finns ju ett par problem med det. Och det är att om man ska avfyra så många kärnvapen mot både Ryssland och Kina. Det räcker med att man bara avfyrar dem mot ett. Men låt oss säga att man ska avfyra dem mot båda. Mm. Då måste man avfyra så många kärnvapen att det kommer att uppstå det som vetenskapsmännen kallar en kärnvapenvinter. Och det beror på att så många vätebombsexplosioner kommer att skapa ofantliga mängder av partiklar som stiger upp i stratosfären. Och det kommer att göra att solen istället för att nå jorden med alla de positiva effekter det har kommer att reflekteras. Mm. Och då kommer det att bli en kärnvapenvinter. Och den kärnvapenvintern kommer med största sannolikhet att utplåna den mänskliga civilisationen och eventuellt också alla människor. Mm. Så att ska man slå till mot så stora kärnvapenmotståndare som Ryssland och Kina, då krävs det många kärnvapen. Men det ger upphov till en kärnvapenvinter. Och då går alla under, så ingen har ju vunnit. Mm. Men om vi bortser från den lilla bagatellen att alla går under, så den lilla detaljen. Ja, så är det ju fortfarande så att när det uppstår såna här teknologiska hopp så är ju motståndaren inte så långt efter. Mm. Och i den lucka som uppstår, låt oss nu säga att USA skulle ligga före när det gäller AI och rymdstationer för att kartlägga Rysslands och Kinas kärnvapeninstallationer. Mm. Så kommer ju Ryssland och Kina att vidta motåtgärder. Och de kan ju variera. Man kan ju skicka upp någonting i rymden som skjuter sönder de här rymdstationerna som ska kartlägga. Mm. Man kan ju tillverka på egen hand fler kärnvapenladdningar och kärnvapenbärare. Dubbelt så många ubåtar. Eller man kan ju hitta på det man brukar prata om, stealthplan. Alltså plan som inte syns på radarn. Man kan ju hitta på stealth-kärnvapeninstallationer. Alltså, eller helt enkelt bara tillverka fler. Mm. Om man satsar på första slagkapacitet, då tar man den största risken i världshistorien. Mm. Vi missade en rysk ubåt med 160 kärnvapen ombord. Oj! Alltså, det är inte som att spela bort hela sin förmögenhet på ett kasino i Las Vegas. Nej. Eller Reno. Utan man spelar med hela världen. Alltså, det är makabert. Men det här är den verklighet som de så kallade kärnvapenstrategerna lever i. Mm. Ja, det är ju en väldigt förvriden värld. Ja, men det förs en sån diskussion. Mm. Just nu, när det här programmet sänds, så sitter de i USA och bråkar om vi ska ha deterrence eller om vi ska ha deterrence och first strike capacity, som man för övrigt har döpt om till counter force, för det låter mer defensivt. Ja.
Men alltså i den här förvridna världen, alltså, kan man ändå säga att av de två strategierna så är avskräckningen, om man ska säga, en sorts fredsstrategi? Ja, i den här förvridna världen med kärnvapenarsenaler så är deterrence ömsesidig med, alltså mutually assured destruction, ömsesidigt garanterad förstörelse. Är en sorts fredsstrategi. Därför att man använder kärnvapnen enbart för att avskräcka andra att använda kärnvapen. Kärnvapen är inte till för att annat än att garantera att ingen annan använder det. Och det är en förvriden värld, men i denna förvridna värld så kan man säga att deterrence är freds. Målet är att kärnvapnen inte ska användas. Och det kan man kalla för en kärnvapenfred. Det garanterar ju bara krig med konventionella kärnvapen. Konventionella vapen? Nej, konventionella vapen. Va? Så att det är en sorts kärnvapen, en sorts strategi för kärnvapenfred, om man så säger. Men om vi går över till frågan om den kärnvapenkapplöpning som hotar om USA fortsätter att upprätthålla det de kallar då för betydande första slags kapacitet. Till exempel om du nämnde att de tänkte öka antalet kärnvapenstridsspetsar från dagens kanske 1500 till 1700 upp till 3000-3500. Alltså, vad skulle hända om USA satsade på att uppnå första slags kapacitet mot både Ryssland och Kina? Ja, då får vi vara med om den mest makabra kapprustningen i världshistorien. För att vi har ju redan pratat om att logiken i kärnvapnens värld är annorlunda än logiken i de konventionella vapnens värld. Och det här är ett steg till. Det finns en annan logik om det är tre aktörer än två. Så att för USA så kan ju följande resonemang te sig rimligt. Om vi fördubblar antalet kärnstridsspetsar från 1500 till 3000, så då kanske vi har, så att vi balanserar Ryssland och Kina. För vi i USA, vi räknar ihop dem. Ja, just det. Så om de har 3000 och USA har 3000, ja, då är det liksom... Och vi säger, om USA har 3000 för att försöka uppnå första slags kapacitet och de andra har färre, så... Men vi fördubblar. Och då tycker vi att vi har uppnått en sorts vettig balans mot... Ryssland och Kina. Men nu är det så att Ryssland och Kina, de ser sig inte som ett helt, va? Utan de tänker, om USA har 3000 kärnvapen, då måste vi ju utgå ifrån att USA blir kompis med, så här tänker Kina. USA, de blir kompis med Ryssland. För att kunna avfyra alla 3000 kärnvapen just mot oss i Kina. Och i Kina så tänker man. I Ryssland så menar jag, tänker man. USA blir kompis med Kina. För att kunna avfyra alla 3000 kärnvapen mot oss i Ryssland. Alltså måste vi i Ryssland också ha 3000 kärnvapen. Och i Peking tänker de. Ja, då måste vi i Peking, i Kina, vi måste också ha 3000 kärnvapen. Och sen sätter de igång för att bygga 3000 var, vilket ju blir 3 och 3 är 6000 kärnvapen. Då är vi tillbaka till USA. Och då tittar de på Ryssland och Kina och tänker, de där, de bygger 6000 kärnvapen.
Och våran plan att bygga 3000 räcker alltså inte. Då måste vi bygga 6000 plus kärnvapen. Och så sätter de igång med det. Och eftersom det här inte kan göras i hemlighet, eftersom det här kommer att i anspråk ta större delen av USAs forskningsresurser och budget och råvaror och ekonomi, så lär det inte ske i hemlighet. Nej. Och då tänker Kina och Ryssland, om de bygger 6000, då måste vi bygga 6000 var. Mm. Och sen är världen inne i en spiral av den mest ofattbara kapprustning när det gäller kärnvapen. Den mest destruktiva kapprustning överhuvudtaget som världen har sett. På grund av att logiken är annorlunda med kärnvapen, men också annorlunda när det gäller tre aktörer istället för två. Ja. USA räknar ihop Kina och Ryssland. Men Kina och Ryssland kommer inte att räkna ihop sig själva som ett. Mm. Och på vilket sätt skulle det här kunna sluta? Ja, det kommer att sluta med... Alltså, det är självklart hur det kommer att sluta. Någon av de tre kommer ju inte att hänga med i det här, den här fördubblingslogiken. Mm. Tre och tre och tre. Ja. Mm. Alltså fördubbling enligt den logik jag redogjorde för. Va? Mm. Någon kommer ju att braka ihop. Mm. Och jag vill betona att alltså varför USA tappade sin ledande roll ekonomiskt, det berodde sannolikt på, alltså det var en gång USA var totalt dominerande ekonomiskt, men Kina, alltså Japan och Tyskland gick i fatt och gick om USA när det gällde industriell produktion. Jag vet inte hur det var kvantitativt, men definitivt när det gällde kvaliteten. Beroende på att både Japan och Tyskland använde sin forskning och sin industriella kapacitet till att tillverka bra bilar, motorcyklar och kylskåp. Medan USA la sitt bästa på den här typen av vapen. Va? Mm. Så USA tappade sitt ekonomiska försprång mycket på grund av kapprustningen. Och jag är helt övertygad om att ett skäl till att Sovjetunionen upplöstes, alltså imploderade, det berodde på dels kriget i Afghanistan. Alltså det var en ineffektiv ekonomi, men inte så ineffektiv som många gör gällande. Men belastningen av kapprustningen och kriget i Afghanistan, det vill säga krigiska äventyr, det gjorde att Sovjet brakade ihop. Mm. Så att för det första så kommer det här att, alltså om man får ta det i tre punkter. Någon kommer inte att hänga med. Det är det första. Mm. Och då finns det en stor risk att det landet slår till. Därför att de tänker, än så länge hänger vi med. Men vi kommer inte att hänga med i framtiden. Den enda möjligheten som vi har att hävda oss, det är att starta ett förebyggande krig. Ett krig alltså med kärnvapen innan vi har hamnat ohjälpligt på efterkälken. För att man måste ju förstå vad som händer när det gäller stämningen mellan länderna. Alltså en sån här destruktiv kärnvapenkapprustning, den skapar ju inte direkt positiva relationer mellan länderna. Utan om länderna använder i stort sett alla sina resurser till det här för att hinna först med att producera kärnvapenladdningar och effektiva listiga kärnvapenbärare, alltså flygplan,
och olika typer av missiler från ubåtar och annat. Mm. Så då skapas ju en oerhört kallt klimat. En oerhört aggressiv och misstänksam stämning mellan länderna. Och det där kommer förändra relationerna. Och det land som då riskerar, som inser att ja, men vi kommer förlora kärnvapenkapprustningen, tvingas eller få väldigt kraftiga incitament att slå till först. Så det uppstår en oerhört, oerhört farlig situation. Och det är det mest uppenbara. Mm. Just det. Du, vi måste börja avrunda här faktiskt. Men du ska ju som vanligt få lite final words. Ja. Om det här. Nej, alltså, jag vill ju egentligen säga tre saker om en kärnvapenkapprustning. Och det är ju att för det första, alltså hotet om ett kärnvapenkrig ökar. Och det finns ingen vinnare i ett sånt. Utan med oavsett vilken strategi och så vidare, så kommer det att avfyra så många kärnvapen att det kommer att uppstå en kärnvapenvinter. Det som är säkert är att den mänskliga civilisationen kommer att dö ut. Och eventuellt också människan. Även om kärnvapenkapprustningen skulle kunna avslutas utan ett kärnvapenkrig genom någon form av ingripande från ovan eller från under. Ja, men till exempel som när Sovjet föll samman. Ja, så kommer ju, det är erfarenheterna av tidigare. Man dränerar landet på i stort sett alla resurser. Men att framställa så mycket uran, att gräva fram så mycket uran, det innebär enorma miljöfaror. Det finns redan väldiga negativa miljöeffekter av tidigare kapprustningar. Så att miljön kommer att ta oerhört mycket stryk. Och förutom risken för ett kärnvapenkrig, förutom miljöskadorna, så får man ju tänka på vad man inte får. Alltså en kärnvapenkapprustning innebär ju att en så stor del av även de personella resurserna i form av forskning inte används till att lösa sjukdomar, inte används till att förebygga pandemier, inte används till att klara av de destruktiva fossila utsläppen. Mm. Utan de används till någonting annat. Till ett kärnvapenkrig. Så att det är också vad man inte får. Så en kärnvapenkapprustning är det mest destruktiva. Krigsrisken hotar med ödeläggelse av hela världen. Och garanterat är att miljöförstöringen ökar. Och garanterat är att forskningsresurserna inte används till en massa nödvändigt positivt. Fossila bränslen ersätts med annat. Mm. Så jag kan inte tänka mig en sämre, någonting sämre än en ny kärnvapenkapprustning. Mm. Och ändå är det som vissa saker pekar på att vi är på väg mot. Ja, det är väldigt mycket som pekar på att USA kommer att starta en kärnvapenkapprustning. Yes, men du, jag får tacka så mycket för idag. Ja, det var ju ett tråkigt budskap. Men jag menar, sanningen i verkligheten är ju ibland tråkig. Ja. Det är ingenting vi kan göra någonting åt. Och det är därför som vi tar fasta på att det finns även röda streck i den amerikanska flaggan. Mm, precis. Nej, men det är ju det. Alltså, vi kan ju inte göra någonting åt att verkligheten ser ut som den gör idag. Det enda vi kan göra är att försöka se till att den ser annorlunda ut imorgon. Ja, visst. Och
Om du också hör till dem, du som tittar, som vill att verkligheten ska se annorlunda ut imorgon, så bör du stötta vårt projekt Veckans Nyheter för framtidens arbetarrörelse. Och ja, ett väldigt bra sätt är ju ge oss en slant. Du kan swisha till nummer 123 504 7105. Förlåt? Alltså 123 504 7105. Och det kommer också synas på skärmen i slutet av det här avsnittet. Och jag som säger det här heter David Skasa. Du heter Jan Hägglund. Ja, och jag vill bara säga, alltså, vi måste skapa en motkraft. Vi får inte förbli offer. Precis. Med de orden så ses vi igen nästa gång. Hej då!